Det här är vårt allra sista avsnitt av vårt Call of Duty. Jag kommer faktiskt. Så, nu är det kameran bra. Ja. Vi har satt kameran lite längre upp så att man kan se bättre. Hur kom jag upp? Ja, just det, jag var uppe. Ja. Ah, bakom! Bakom, bakom! Nu är vi tysta. Som vanligt, eller inte i de vanliga fall, då vi filmar, men nu i alla fall, så har jag börjat gilla vanliga pistoler. Alltså, de är så sjukt dåliga och det är det som gör så att jag gillar dem så mycket. Ja. Och kniv är jättebra, man får jättemycket pengar. Ja, jättebra. Mycket, faktiskt mycket mer kött än det. Ja. Kolla, kolla på min ruta. Ja. Ser du mina poäng? Kolla här, det kommer stå plus 10 hela tiden. Wow! Och så när man dödar en, då gör ni en... Då är det 100. Då är det 100 poäng. Stanna. Jag hjälper dig. Där. Jag har 1950. Jag har 1500. Vi uppgraderar det. Ja, du har mest. Ja. Jag kan köpa peppers. Ja, men då tar jag andra dörren. Ni vet att jag gillar de här vanliga pistolerna. Nej! Nej, det börjar bli lite svårt på dem. Två till exempel. Nej! Jag vet, och du vet också att det är borta. Ja, men jag trodde att när det hade gått en dag så skulle den vara. Ja, och jag tror det. Ja, jättekonstigt. Det är så synd att den är borta. Ja. Vänta, jag får ta zombisarna som kommer när jag behöver hjälp. När jag säger hjälp så jag kan hjälpa mig. Dajsäckens minion! Du behöver hjälp där, det kan jag lova. Ja, lite ja. Okej. Okay. Oh. BOOM! Åh, headshot! Kom ihåg, vi får inte låta för mycket. Ja. Du måste ha planerat det. Hallå, det kan vara svårt nu. Gå in och hämta Peppi sen. Men jag... Vänta, hur mycket plus har de på? 60 plus? Men jag är inte råd. Jag med 1230. Det har jag, men jag vet inte vad jag ska göra med dem. Som jag inte visste. Oh, jag behöver bara 20 spänn till. 20 spänn. 9 lökar. Jag begär 20 spänn. Kan det finnas lite gratis pengar någonstans? Wow. Tack. Jag behöver pengar. Okej, jag har råd här med den här grinden. Ja, bra. Vi kommer ihåg. Ja, och lägger de fyra, två ronder till, sen kommer sexan och då blir det eldhundar. Då måste jag ha peppis. Firedogs. Jag ska bara döda Firedogs. För ni som inte vet betyder Firedogs eldhundar på engelska. Jag råförde den bra den jättebra peppis. Wow. Jag har den. Aj, va? Förlåt! Jag har den! Ärligt? Ja, jag har den. Vad kostar den då? 1200. Okej. Hej, det där var min zombie. I'm still alive. Det är älg. Aj! Vi fruktar mest älghundar. Men jag tycker faktiskt att
vem de där zombiespindlarna är då? Zombiespindlar? Ja, det finns såna. Och så när en man är dörren. Ah, helvete. Och så här, när spindlar eller zombies är det typ spindlar som kommer så. Och så när de, när man blir döda så är de nästan som granat. Som sprängs. När man är där så blir man lite förgiftad med syn. Så man är inte så bra. Men eldhundar är farligast. Ja, de är riktigt farliga. Jag rör med den bästa förresten. Jag har 80 kronor mer! Hjälp! Mm, tack! Tur att jag precis var där, annars skulle jag vara död nu. Ja. Woho! Lackar ner! Ska jag köpa lite ammo? Nej. Ammot är, jag ska kolla här. Det är 600 kronor. Ja, det är 600 ammo. Grillad zombie! Weapons 1200! Grillad zombie! 600! Grillad zombie! Upgrade ammo! 4500! Kolla! Grillad zombie! Nej, det är 4500 kronor för att uppgradera den här. Va? Ja. Oj! Men det är så bra att göra. Ja. Wow! Då kanske det är skitgrymt. Okej, men kom! Det finns en trappa här. Jag rår med den andra. Oh shit, de kommer ju här också. Sex! Vi är på sexan, Och nej, eldhundarna! Här kommer en eldhund! Okej, eldhundarna kommer. Eldhund! Herregud, en till eldhund. Akta! Jag vill ta den. Ja, jag ska.
Vi har snart 1000. Åh, jag rör den här dörren här under. Vi har snart 750. Akta. Det är som bakom nu. Vi behöver Petri sen. Fast. Ja, råd. Men jag... Jo, jag tar... Nej, jo, nej. Jag tar inte Petri. Det tycker jag. Men när jag sparar till den andra, det är ju bara 200 mer. Jag tänk man kan uppdatera kniven. Kan man det? Det skulle vara jättegrymt. Eller hur? Man skulle kunna döda när man vill. Ja. Stop it, you face. Ofta rör du det. Au! Hoppa inte ner mina väggar snälla. Tack så mycket för det. Åh nej, det är lite zombiekris här uppe. Zombiekris! Nej, det är lugnt. Jag klarar av. Jag behöver bara någonting med. 280 kronor behöver jag. Sen har jag 1000. Tror jag i alla fall. Annars kör jag skönt ut. Men riktigt nöjd. Men du behöver 250 kronor kvar till. Wow! Boom! Oh, det är verkligen zombiekris här. Behöver du hjälp? Nej. Wow. Ett enda slag till och så dör jag. Jag blev rätt. Men hur många ska det komma? Jag har mycket mer än 1000 så jag kan köpa Petri sen. Ska jag? Ja, gör du. Nej. Jo, du gör det. Det finns en annan bättre Petri sen. Oh. Det är sant. Det var det jag tänkte säga. Ska jag? Ja. Vänta, jag vill köra lite. Men nej, det blir för svårt. Kniven, den går typ inte. Det är rom 3, så... Har inte du råd? Nej, jag har 310. Jag köpte en dörren. Akta, jag har bara kniv och... Okej. Säg om du behöver, se till om du behöver hjälp så kommer jag direkt. Det är typ två sånt så här. Han skulle dött där, så... Det är när vi behöver hjälp. Kalla på hjälp då. Kom ihåg, de är proffs på att ta emot! Jag måste tyvärr ta den här. Wow! Akta, vi kommer... Förlåt! Okej, det gör inget. Okej, stanna. Okej, nu ska vi dämpa oss. Det var för högljudda. Du har då med Peppis. Gör det. Det är jättebra. Kan man köpa två? Åh, det gungar! Men vänta lite, om jag... Va? Okej, det bara... Nej, det går inte. Men på i byter man i alla fall. Okej, det där var sjukt onödigt av mig. Jag ska byta tillbaka. Ja, det kommer! Där! Kommer! Vilket kommer allt med här? Vad händer? Aha! Det blir en sån här ultrasnabb... byggningsgrej. Då är det! Har du hjälp? Ja, jag gör det. Försök att inte skadas nästa gång, okej? Så jag dödade den. Med kniv. Jaha, det var inte du. Där är du. Det här fallet, men...
förlåt. 15! Åh, nej! Vi måste avsluta här.